Hilding Mikkelsson som var med och grundade Naturfotograferna för 30 år sedan. Och Monica Englund som jag tänkte börja med att tala med, som inte är med i Naturfotograferna men däremot en av de få kvinnliga naturfotografer man kan hitta här i landet. Har du sökt någon gång? Nej, det har jag inte. Jag betraktar mig inte som naturfotograf. Det gör jag faktiskt inte. Monica har ju... Nej, just det. Men jag menar, du tar ändå mycket motiv. Konstnärliga motiv från naturen. Växter. För det mesta blir det växter. Ja, på väldigt nära håll. För sen 69 så vet jag att du har varit frilansande proffsfotograf och helt och hållet försörjt dig på ditt foto. Ja. Men det här med att intressera sig för växterna, det kom väl lite sent? Ja, det började väl för... Ja, nu är det snart... Det är 15 år sedan ungefär sen jag började. Men det håller ju på. Det är ju ständigt pågående. För det, ja, vad gör när du de kommer annars? I min väg. Ja, det är alla möjliga saker. Det är vanliga dokumentär, eller vanliga reportage kan man säga. Och så är det, kan vara bokomslag ibland. Och Men jag vet att du är känd för en sak och bland annat. Och det är just födelse. Och någonting som så småningom också utmynnar i en bok om födelse. Du har tagit väldigt mycket födslobilder. Ja, det höll jag också på med i 10 år. Det är liksom minst 10-årsperioder som jag håller på med någonting. Men det vet jag inte om det är klart heller. Men det blir 2 böcker. En om kejsarsnitt och en om en vanlig födelse. Men så just det, växandet har tydligen ändå uppfyllt en hel del av ditt fotograferande. Och vi ska titta på en del av de här bilderna nu. Som du har just hämtat. Här kommer den första. Just det. Alltså, jag vet att Björn Berglund har skrivit om dina fotografier att nu för tiden så tjänstgör fortfarande naturen mer än vi tror eller mer än vi anar som ett försök att tolka livsgåtan. Och det tycker jag att man tydligt kan se här i dina bilder. Ja, kanske det. Det är väl det där igenkännandet. Ja. Att man är av samma skrot och korn. Det är liksom ingen skillnad på en växt och på en människa. Så att jag... Du säger det? Nej, jag tycker att det är... Det är som en katedral nästan. Där inne. Det där var alltså en... En sandlök. Sandlök. De växer i... Det finns en backlök och sandlök. De är rätt lika. De växer mycket i Bohuslän. Ja, visst. Och vi ska se på nästa bild. För att i vissa lägen så är det ju så att man knappt kan se någon skillnad mellan växter och människor. Eller vad säger du om den här? Ja, den här är ju... Ja... Vad ska man säga om den? En paprika faktiskt. Ja, det är bäst att tala om det. Ja, så det var skar isär den och det är ofta så att det händer väldigt snabbt. Och då gäller det att ha kameran laddad. Det tycker jag visar allihopa dina bilder här nu. För att man kan se här, ja, det är någon slags märkvärdig förening med någonting som bara anas och samtidigt väldigt bestämt kan man säga i dina bilder. Det är klart, jag vet ju vad jag vill ha när jag ser den. Så bestämmer jag, vet jag, hur jag vill att bilden ska se ut. Precis, de handlar väldigt mycket om livsalstring i alla fall. Alla de här växtbilderna. Kanske de gör. Det här får man Jo, ja. Det här skulle man ju gärna höra folks gissningar på. Man tror att man fortfarande är kvar i växtvärlden i alla fall. Ja. Men du får avslöja själv vad det är. Ja, det här är en moderkaka, en placenta. Och det här kallas för livets träd. Den ena sidan av moderkakan kallas så. Och det ser verkligen ut som ett träd. Och det tycker jag är min länk mellan växt och djurriket. För en del av de här bilderna, de skulle nästan vara otäcka att se på. Om de inte var så ömsint fotograferade, törs jag nog säga. Jag tror det här är väldigt upprörande. Tills vi avslöjar att det är ett äpple. Kärnhuset, som vi ser det. Visst. Tuskuret äpple. Jo, det är... Just den bilden visade jag för en kvinna som jag känner som är läkare. Och hon sa att den där har du alltså fotograferat i samband med någon födelse då. Ja, just det. Men precis. Så var det inte. Nej. Jag tycker ändå att du behåller just den här hemligheten med livsalstringen och lyckas fotografera kärlek. Som är så vansinnigt svårt. Det låter ju väldigt bra. Ja, visst gör det. Ja, Hilding Mikkelsson. Du har varit en äventyrare, du. Så här fotograferar tjejerna. De går in i kylskåpet och tar en paprika eller ett äpple eller någon krukväxt och så får de underbara bilder. Men du har slitit hårt i din dag. Traskat över myrar genom skogar och suttit uppflugen i trädtoppar. Du har också fått fina bilder.
Du, jag ska fråga dig en sak. När du var med och grundade Naturfotograferna. Och det var väl utifrån en etisk grund då. Man skulle inte störa djuren och man skulle visa äkta bilder. Ja, det var i början på 60-talet, var det mycket sånt där som... Och det var så pass, vad ska man säga, grovt gjort så... Det var många som började reagera. Och 64 blev det då ett möte i Uppsala. Hjalmar Fleischer var nog den verkligt ivriga, Göran Hansson och andra. Mm. Och som är tvåårsintervaller i det här fallet, 66 bildas föreningen, 68 kom en viktig sak och det var ju bildbyrån. Mm. Och där har du haft många bilder med. Och nu ska vi ta och titta på några av dina bilder som är ju mycket annorlunda. Det visar vilken bredd naturfotot har. Du har haft en klassiker, det är många som har sett den här bilden. Det är ju lappugglan som anfaller. Hur gick det för dig här? Fick du repa i nacken? Ja, det gick bra. Ja. Den älskar ju att försöka köra bort mig. Så det var man ju en fridstörare fast man försökte vara så diskret som möjligt. Men vi tre andra bon tillsammans med Erik Landsgren där uppe norr om Pajala. Där brydde de sig inte ett dugg om oss. De är olika. Just den där honan. Vi ska titta här. Här har du varit vid boet. Ja. Jag måste fråga, är det, var inte det nästan förbjudet för naturfotograferna att bofotografera? Jo, vi hade sådana resonemang. Men i det här fallet, på 3 meters avstånd, det enda man var bekymrad för var myggorna. Ja, ja. Och den där, den bara titta lite när man knäppt och fundera, vad är det där för någonting? Lite du, vänligt. Har du varit speciellt förtjust i ugglor? Här har vi en mycket exklusiv sak. Ja, samma vår 1960. Först upp till Norrbotten, sen förbi hemma ner till Skåne och där tog jag tornugglan, den som nu är så sällsynt där. Och det där var ju en rolig vår och försommar, det må jag säga. Ja, det må det ha varit. Både lappugglar och tornugglar med några dagars mellanrum och så hemma och ta en macka in emellan i Hälsingland. Ja, ser du, där kommer en annan. Va, detta är ju på Ramel. Ja. Jag visste det, med den rutiga kepsen. Det var någon som sa det på en föreläsning en gång. Men du lurar oss. Ja. Den ska vändas annorlunda. Vi ska vända på bilden, ska vi se. Där sitter den. Nu blir det plötsligt en slagugla. Ja. Den ligger lite trångt till där, du. Ja, men den trivdes bra i den där stubben trots att den var trasig. Ja. Du, jag har ju bläddrat i dina underbara bilder och jag kunde bara inte låta bli och visa den här knipspelet. Tror du inte det är många som liksom förbiser det här? Man smyger på ormyrarna när man ska se orrspel. Det här är ju lika inspirerande. Ja, de är oerhört roliga kniperna i mycket tidiga vårmånar. Och hannarna, de slåss och härjar så vattnet yr och så kommer det... Det är Kasper Ulfs perrandet. Du, din spjuver, du lurar mig när det gällde storspoven idag. Alltså? Ja, se om du kan lura tittarna. Vad ska vi tänka med? Då tar vi för drillen. En uggla. Drillen? Storspov? Ja, den har jag svårt att klara. Det kanske var en riktig storspov. Ja. Jag vet aldrig när Hilding Mickelsen är med. Men om det blir pärluggla går det lättare. Det är fint. Och jag håller på med ugglor, var en dam som sa, så han ser ju ut som en uggla. Ja, det är inget nedsättande. De har fått betyg. Vad vi kan se är ju hur olika fotografi kan vara och ändå ypperligt. Ja, för vi ska fortsätta naturligtvis att prata naturfotografering, men släppa in er tittare också och höra om ni har några frågor. Hallå, hallå, ja. Hallå. Ja, hej. Jag heter Gerd Lilja från Järfälla. Ja, hej. Jag har lite en fråga om grodor. Ja. Vi har många dammar på vår...